välkomna allihopa till det här superhjältepasset. Det bor ju en superhjälte inom oss allihopa och den här superhjälten kan se helt olika ut. Men gemensamt för alla superhjältar där ute är att man är godhjärtad, det vill säga att man vill hjälpa andra. Om det är människor eller djur så vill man hjälpa till. Och så brukar man ju ha en superkraft och den kan liksom vara precis vad som helst. Min superkraft här idag är att jag är stark. Och du kanske också känner dig stark. Och genom att träna och röra på oss så blir vi ännu starkare och kommer att orka ännu mer. Så vi kan hjälpa ännu fler genom att vara riktigt starka och uthålliga superhjältar. Jag har på mig en lite för liten cap, men jag känner mig dock väldigt snygg ändå. Den sitter också lite hårt i halsen, men vad gör det när man får vara en superhjälte med en röd cap? Titta här bak. Den är inte min. Det är därför den inte passar. Jag har lånat den av min dotter Ebba. Så, nu tänkte jag att vi skulle börja värma upp. Så jag hoppas att du hänger med och idag kommer vi att vara superhjältar hela vägen ut i våra fingerspetsar. Så nu kör vi! Och vi ska börja med att vi tänker oss, nu för jag har ju ingen partner idag, men du kanske har en superhjälte där hemma som du kan ha som din superhjältekompis. Om det är mamma, pappa, syster, bror eller en kompis så kan ni stå mitt emot varandra. Så ni står alltså med näsorna mitt emot varandra. Och så kommer vi ner lite här och så tar vi fram våra händer så här. Och så ska vi klappa i händerna så här och möta varandras händer med höger och vänster. Höger och vänster. Jag har glömt att nämna mitt superhjältebälte idag också. Ser ni? Det gör att det blir extra bra power i min röst idag. Ja. Och klappa. Ska vi ta och klappa båda? Vi klappar två stycken på en gång. Klapp, klapp. Och har du ingen mitt emot dig, precis som jag inte har, så går det jättebra att låtsas och göra det i luften. Du kanske har en osynlig superhjältekompis. Det har jag. Den har också en jättesnygg cap. Men den är osynlig, så den kan vi inte se. Okej, lite till. Bam. Bra jobbat. Skakar vi loss armarna lite grann. Och så ska vi ta och testa våra vingar. Många superhjältar kan ju flyga. Så jag tänkte vi tar och sveper våra armar framåt och testar vingarna lite grann. Det blir så här lite snyggt med capen också. Att den, ja, det kommer lite luft, den fluffas upp och så flyger den också. Okej, vi tar och byter håll och så gör vi bakåt istället. Jag vet inte riktigt var min cap är på väg just nu. Och stora cirklar. Och så tar vi och testar. Hur flyger en superhjälte egentligen? Här kanske. Ska vi testa? Så vi ställer oss på ett ben och sträcker ut diagonal arm. Det vill säga har vi ena benet så ska vi ha andra armen. Så se om vi kan lyfta lite grann. Kanske ställa oss kanske lite på tå så här. Hela familjen. Kom igen. Hela familjen ska upp och flyga runt i vardagsrummet eller var ni nu än är någonstans. Lätta på fötterna. Ja, det är ju bara uppvärmning så vi får ta och pausa lite där tror jag. Okej, tänkte jag att vi skulle ta ett litet skutt åt sidan. Så vi kommer här. Så vi breder ut våra vingar så vi liksom flyger åt sidan. Är ni med? Vi är fortfarande bara på uppvärmningen. Sen har vi ett gäng övningar i superhjältetema som vi ska ta oss igenom tillsammans. Och gör vi fyra till. En, två, tre, fyra. Bra! Och sista uppvärmningsövningen så ska vi ta på våra stora boxningshandskar. Och så ska vi boxa så här i luften. Ni kan göra det mot varandra, inte på varandra. Sen kan jag göra det mot varandra i luften.
Ja! Man kan tänka att man står och slår in i en liten mjuk vägg eller någon god kudde eller någonting. Härligt! Lite till bara. Har du lite energi kvar? Lite energi kvar i armarna? Det tror jag. Ja, spänn till i magen så får jag hela kroppen med dig. Snyggt! Nu räknar jag ner och sen är vi klara med uppvärmningen. Så nu räknar jag. Du får gärna räkna från 10 med mig. 10. 9. 8. Klurigt att räkna baklänges. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Kom igen! 1. Och sista. 0. Bravo! Nu tror jag att vi alla är lite varma och goa och redo att köra igång träningen. Där, nu har jag tagit fram min superhjältetimer som kommer att räkna 7 övningar. Och de här övningarna kommer vi att köra 1,5 minut vardera. Och under den här 1,5 minuten så måste man inte röra sig hela tiden. Man kan heja på någon annan i familjen eller gå och dricka en slurk vatten. Eller, man måste inte göra hela tiden utan det väljer man själv. Efter varje 1,5 minut så har vi en halv minuts paus. Då ska vi inte göra någonting, då ska vi bara pausa. Så jag sätter igång timern här nu hörrni. Så ska vi börja göra en knäböj till superhjälte. Så vi ställer oss med fötterna lite brett isär sådär lagom. Och så kommer vi ner här. Och så kommer vi upp till superhjälte. Kommer vi ner, andra sidan, superhjälte. Så det gäller att hålla balansen här i när vi kommer upp här. Ner, superhjälte. Ner och superhjälte. Sträck upp. Så vi ska böja. Sträck upp. Böja. Sträck upp. Rumpan ska gå bakåt. Och så ska vi försöka hålla bröstet stolt. Stolta superhjältar. Ja då. Jättebra. Och vi behöver inte göra det här så snabbt. Utan hellre med lite kraft. Håll koll på dina kompisar och din familjemedlemmar nu. Gör dem rätt. Håll koll på varandra. Sen kan man göra en egen variant av superhjälten också. Det får man jättegärna göra. Har vi inte mycket kvar? Håll balansen. Ett superhjälte har jättebra balans. Man måste träna och öva på balansen. Har vi lite kvar bara? Håll ut. Grymt stark är du. Åh! Tar vi sista. Där har du den. Härligt jobbat. Har vi 30 sekunders paus. Och sen ska vi göra en Spiderman-landning. Den här tycker jag är lite klurig. Men vi tar pauser först så ska jag visa hur vi ska göra det när vi kommer igång igen. Och då är det 1,5 minut. Så vi ska liksom göra ett litet hopp och landa nere på ena knät. Vi får se om vi fixar den här tillsammans. För vi försöker göra båda benen så vi inte bara landar på samma. Är ni med nu? Kom här. Hoppa här. Är ni med? Hoppar. Landar. Med ett sådär snyggt. Bam. Ska man pausa till där nere så man känner liksom den här som att man ligger här och liksom lurar till lite grann. Kommer ner här i position, spanar. Det här är kanske när Spider-Man liksom hoppar ner från taket. Tittar lite åt sidan så att kusten är klar, tänker jag. Så kan man göra. Ska man göra lite mer i tempo. Och se du, min captain snurrar. Kanske är det lika busig om du har någon. Bra! Man känner sig stark alltså. Snyggt jobbat. Kom igen. Vi har inte mycket kvar. Kom igen alla superhjältar.
Hur går det? Ja, kom igen. Kan vi hinna en sista? Det gjorde vi. Kom upp. Får man rätta till sina superhjältekläder här? Nu ska vi göra en flygning här igen. Men det är en långsam, trevlig balansövning kan man säga. Så, vi kommer att snart sätta igång. Drick lite vatten. Peppa varandra lite. Bra jobbat. Kan man göra i pausen. Så, vi ska ta ett ben. Armarna slut i sidan. Och så ska vi komma här. Vi ska stå här och komma tillbaka. Varannan sida. Så stå på ett ben. Kom upp med benet där bak. Ut med vingarna i sidan. Och tillbaka. Kallas även flygplanet. Men eftersom vi nu har superhjältetema så kallar vi en superhjälteflygning tycker jag. Spänner vi magen för det är den som gör att vi får mycket balans. Tycker man det här är jätteklurigt så kan man hålla i en stol eller soffa eller ett bord. Eller man kan även hålla i varandra om man tycker det känns bra. Bra. Balans, balans, balans. Det är någonting superhjältar behöver mycket av. Halva tiden kvar. Spänner du magen? Det hjälper. Och gör ingenting om det blir lite så här. Helt okej. Det är bara att öva vidare. Jättebra. Nu har vi några till bara. Du är ju fantastiskt duktig på att flyga alltså. Vilken superhjälte. Det kanske är din superkraft. Eller så har du kanske flera superkrafter. Vad vet jag? Bra! Skaka loss lite grann. Nu ska vi få upp och jobba hjärtat lite. Vi ska få upp pulsen så hjärtat kommer att slå lite fortare. Och det innebär att när det gör det så blir hjärtat starkare. Och det vill vi ju ha, ett starkt hjärta. Så vi ska göra hulkenslag. Jag vet inte om du vet vem hulken är, men det är en stor grön superhjälte. Så, vi håller ihop händerna så här. Och så ställer vi oss ganska brett isär med benen. Vi hoppar upp. Bam! Slå ner i golvet. Så hopp. Bam! Slå. Man kan även göra det med två knytnävar om man tycker det känns bättre. Bam! Får jag precis som man vill. Så hopp. Och vill man inte hoppa så kan man bara liksom lyfta på hälarna och komma ner. Kan man också göra så upp på tårna, lyft hälarna, kom ner. Där har vi det. Bam! Och bam! Man kan ha ljudeffekt till också om man vill. Böj till i benen, kom ner. Och bara slå sönder marken. Tänk att du har liksom sten och så blir det en sån massa sprickor överallt för att du är så stark. Man kan även tänka att man gör det i sand. Då blir det ju inga sprickor, men det blir gropar. Bra jobbat! Kom igen, lite mer hulken. Böj på benen. Härligt. Det här går toppen bra. Liten till. Oj, nu kom capen fram. Då har vi en sista. Härligt. Bak med dig. Då så, har vi tre saker kvar att göra. Kommer ni ihåg uppvärmningen så gjorde vi raka slag. Det ska vi göra nu också. Fast vi kan göra raka slag åt olika håll. Så man kan göra fram, ner, man kan göra upp, man kan göra åt sidan. Så du får slå i luften åt vilket håll du vill. Det är superhjälten som bestämmer. Okej, är du med? Kör vi! Kan man göra lite boxa lite vad man vill? Oj, nu trillar min mantel av! Min cap! Oj, oj, oj! Håll igång! Jag ska sätta fast den igen.
Oh, där satt den. Oh. Det är bara att kämpa på med boxningarna. Vart vill du boxa? Helt valfritt. Härligt. Försök spänna till i magen. Så magen får jobba lite också. Så vi får lite kraft i våra slag. Och det får vi genom att spänna musklerna. Så det vill vi. Härligt. Gärna upp lite också, för slår vi uppåt så blir vi starkare i våra axlar. Och de är bra att vara starka i också. Det är ju bra att vara stark i hela kroppen, men vi får inte glömma några muskler. Utan de vill vi också bli starka i hela kroppen. Har vi lite kvar bara? Lite boxningar till. Sen ska vi komma ner på golvet och avsluta där med bara två sista övningar. Oh, hej! Oh, hej! Härligt! Bam! Grymt jobbat! Då kommer vi ner. Så ska vi göra en bear crawl heter den. Och egentligen så är det en övning som jag istället kommer att kalla att vi ska smyga. Alltså vi ska smyga som superhjältar. Och den här kan man göra på lite olika sätt. Och jag ska alldeles strax visa när pausen är över. Kör igång. Här. Så vi står på alla fyra. Vi kommer upp med knäna. Och så går vi så här fram och tillbaka i rummet. Är ni med? Och tycker man att det blir lite för tungt, så kan man också bara gå på alla fyra om man vill det. Man kan försöka hålla lite så kallad låg profil så att man kryper lite längre ner. Så vi böjer på armarna så att vi syns liksom inte. Vi gör oss så platta som möjligt och smyger runt. Så antingen kan man ju då välja att ta knäna i golvet eller så kör man här och smyger runt. Det är ingen som ser dig. Det är också en superkraft att göra sig osynlig. Man kan gå precis hur man vill i hela rummet. Du kanske försvinner ut i köket, vad vet jag. Du får komma tillbaka hit snart igen. Man kanske behöver stanna och titta lite. Ja, kusten är klar. Vi kryper vidare. Så ser mig. Och jag kanske behöver krypa baklänges också. Nu kryper jag in i en liten hörna här. Så spanar jag. Nej, det var ingen här. Okej, ta mig ut igen. Ja, nu är det snart klart. Och där har vi smyget klart. Nu har vi den sista övningen kvar. Och vi ska lägga oss på magen. Så vi kommer ner. Lägger oss här. Käppen, den liksom, den blir rätt så snygg här. Faktiskt. Så, då ska vi ta och göra faktiskt en övning som heter Superman. Är inte det perfekt? Jag tar faktiskt av min kappa nu för att visa övningen ordentligt så att ni ser den. Så vi ska lägga oss på magen. Vi sträcker ut armar och ben. Och så samtidigt så lyfter vi alltihopa en bit från golvet. Och så lägger vi ner det igen. Och den här övningen gör den nedre delen av ryggen stark. Den som heter ländryggen. Vi tittar neråt. Lyfter. Gör så långa som möjligt. Och lägger ner igen. Så vi tänker liksom att det blir som en sån här. Att vi liksom flyger iväg. Ni vet Superman. Han är ju ganska rak när han flyger. Kom upp. Titta ner. Vi tittar ner på hela staden. Kom upp. Man kan knyta nävarna också. Om man känner att det är mer supermanigt. Det går jättebra. Ni behöver inte lyfta så högt från golvet, utan bara en liten, liten bit. Jättebra! Heja, heja! Ni får tänka vad ni flyger över. Jag tror att jag flyger över Lund, där vi bor. Så just nu tittar jag på alla människor och bussar mitt i stan. Här flyger jag. Och så får jag syn på någonting gott som jag vill äta, så jag tänker landa där snart.
och ni får ligga vad ni vill. Har vi lite kvar bara? Några kvar, kom igen. Åh, vi måste landa nu. Komma ner för landning. Och där landar jag pladask på magen. Det var ingen superhjältelandning kanske, men det får man öva vidare på. Så, bra jobbat. Var valde du att landa någonstans förresten? Var det kanske där du bor eller hos någon du känner eller på någon semester någonstans? På en strand kanske? Eller mitt i djungeln? Eller i öknen? Det finns många ställen på den här jorden som vi kan landa på. Vet du vad? Nu när du har tränat så himla duktigt, så glöm inte att dricka lite vatten. Och sen tycker jag att du ska klappa dig själv på axeln och säga bra jobbat. För verkligen bra jobbat. Nu har du blivit lite starkare. För varje träningspass eller för varje rörelseaktivitet som man gör så blir man alltså starkare. Och du kan röra dig på så många olika sätt. Och det räcker ibland med att bara springa runt och leka pjätt, spela fotboll eller göra någonting annat som samtidigt är roligt. Så tränar du din kropp. Och det är det vi behöver tänka på att göra. För det mår kroppen väldigt, väldigt, väldigt bra av. Så, en stor applåd till er från mig. Riktigt bra jobbat, alla superhjältar. Och kanske att vi ses igen i ett nytt superhjälteträningspass om inte allt för länge. Ni får jättegärna kommentera och få hjälp kanske av mamma och pappa att skriva en kommentar vad ni tyckte om passet. Hej då!